Nu ska vi prata om något annat. I förra veckan så fick vi ju faktiskt snacka med riddarna på Gotland. Eller vi och vi. Ni fick, va? Du och Johan Markeus. Som har ju fått en liten annorlunda uppgift så här i coronatid. Och de rider ju omkring på turistöns gator där och hjälper folk att hålla avstånd. Ja, och då undrar man ju om de kan hålla avstånd. För det är många som vill ta selfie med de här också. Vi vänder oss till Lennart Borg som är projektledare för Riddarsällskapet. God morgon! God morgon, god morgon. Ja, men uppe på hästryggen. Du, vi har ju sett bilder från när ni, när ni hälsar turisterna välkomna från Gotlandsfärjan. Är det där ni kommer vara även idag, Lennart? Ja, idag kommer nog rida runt in i Visby och prata med folk som eventuellt kan bli lite för många. Påminna om de här budskapen. Lennart, det är ju inte ofta man ser riddare på gator. Hur reagerar folk när ni träffar dem och det arbetet som ni gör? Vad säger man om det? Ja, det är, alltså, alla är ju bara positiva och tycker att det är otroligt bra sätt att få uppmärksamhet runt de här budskapen. Det är ett samarbete här mellan näringslivet och Region Gotland för att få fram det här, de här viktiga budskapen. Men många vill ju också komma fram och ta selfies. Där har ju fått uppståndelse i flera medier runt om hela världen. Är det risk att det här blir kontraproduktivt? Att det istället lockar till sig folk? Nej, det tror jag inte. Att det lockar till sig folk gör det ju. Men de ser ju de budskapen vi har. Och sen är det ju, alltså hålla 2 meter avstånd ifrån en häst, det är inte så svårt. De är ju stora, så det går att ta selfies även på 2 meters håll. Ja, det är bra. Det är sant. Du, hur har det varit? Hur har du upplevt de här veckorna som har varit nu på Gotland? Det har varit en del snack om oro för att det ska vara stora folksamlingar och så vidare. Vad är din uppfattning om de senaste veckorna? Ja, men det, visst har det varit det. Och det är det alltid när det är mycket folk i rörelse. Då. Så det är därför som vi är så glada att få det här uppdraget. Då. För att följa de här uppmaningarna. Håll avstånd och tvätta händerna. Men du, det är bara positivt. Visst är det mycket utländska medier som har hört av sig och frågar vad vi håller på med i Sverige? Ja, vi har sett det här spridit sig över hela världen. Jag har sett det liksom på kanadensisk tv, jag hörde det i ett barnprogram i Australien och Sydafrika och BBC gjorde en intervju här förra veckan. Så det här har spridits över hela världen. Det är ju fantastiskt. Kanske sprider sig att man snappar upp det även utomlands då, och rider runt på gatorna där. Hur många är ni egentligen som rider runt? Idag, just nu för tillfället, är vi 4 stycken då. Så det kan variera. Vi kan vara allt ifrån 2 upp till 6 riddare om det är så. Och vi kommer inte bara synas i Visby eller vid båtarna, utan vi kan dyka upp på någon badstrand också då, för att påminna om det här. Man får hålla koll helt enkelt. Du, säkerheten först också. Hjälmarna, åker de på sen eller? Ja, våra hjälmar är ju så. Det är svårt att se någonting också. Ja, jag förstår. De här turnerspelshjälmarna som vi har, de har vi när vi kör turnerspel. Ja, ni får rida försiktigt. Ja, det gör vi. Alltid. Stort lycka till. Ha det gott. Kör hårt.